Jag tänkte ta upp något som heter syror och baser. Och när vi behandlar syror och baser på gymnasiet så pratar vi om en teori som handlar om någonting som heter Brönstedts teori. Och den går ut på att vi har väte i grunden. Och väte, som vi vet, har en proton, en positivt laddad proton i mitten i kärnan, och runt omkring så finns det en elektron. Det här är det vanligast förekommande väteformen. Och när väte fungerar som en elektrongivare, den har gett ifrån sig sin elektron eller lämnar kvar sin elektron, så finns bara protonen kvar. Och det är bara en partikel, och den är extremt liten om man jämför med en atom som på något sätt, eller en jon som har en normal jon som har ett antal elektroner runt omkring sin kärna normalt sett. Det är därför är vätejonen då väldigt speciell. Och den kan uppstå i till exempel en vattenlösning, och under en kort period så finns den som en vätejon, men den kommer direkt att sätta sig på vattnet som ser ut så här. Om vi tänker oss att vi har vatten som en mussepigg på det här sättet, där vi har vätena och vi har syret här. Och då har vi en negativ del på den sidan av vattenmolekylen, och då kommer då den här vätejonen att sätta sig här, och vi får då en positivt laddad oxoniumjon på det här sättet. Och den är plusladdad helt enkelt, den här jonen. Vilket kallas då oxoniumjon. På samma sätt så kan ju då vatten under rätt förutsättningar kan ju då lämna ifrån sig sin proton, eller en av sina vätejoner då, eller sina väten, och kan då lämna ifrån sig en av vätejonerna till någonting som vill ta upp den här. Och då är det någonting som tar den här helt enkelt vätejonen. Så vatten kan antingen ta upp en proton, eller så kan den ge ifrån sig en proton på det här sättet. Och i det här fallet så får vi kvar en negativt laddad partikel, alltså en negativt laddad jon. Så att vi ska titta lite närmare på hur det här fungerar. Och det är enligt Brönstedts teori att protoner då lämnar eller plockas upp då, och då företrädesvis i vatten. Och då pratar man alltså om syror och baser. Och då ska man klart för sig vad definitionen av vad en syra och en bas är i det här fallet då. En syra är en protongivare. Det vill säga en vätejonsgivare då. Vi har en bas. Den är då en protontagare. Om det finns en protongivare så måste det finnas en protontagare. Så att om vi blandar då en syra med någonting som är villig att ta upp den proton som syran lämnar ifrån sig, så har vi då kommer den vara en bas som tar upp då protonen som syran ger ifrån sig. Och det här kan man ju då skriva då på det här sättet. Att vi har alltså en generell formel för hur en syra reagerar. Reaktion av en syra. Okej? En generell reaktion av en syra, det kallas också för protolys. Okej?
Och det sker i vatten. Om det sker i vatten. Och det fungerar på följande sätt. Om vi har en syra, vi betecknar den som HA, där A står för acid på engelska. H betecknar att det finns närvaro av väte eller protoner då, som kan lämna den här syran. Det vill säga att det finns en proton som den kan ge bort. Och om vi då uppfyller villkoret att vi har vatten, så jag skriver en vattenmolekyl, så kommer då den här syran att fungera som en protongivare på det här sättet. Vätejonen är detsamma som protonen, va? Och ges ifrån till vatten. Kvar så blir då syrans jon. Och om vi tar bort ett H+, så blir det ju bara A1 kvar. Men eftersom vi tog bort en plusladdning så måste det finnas en minusladdning kvar. På samma sätt så flyttas vätejonen över till vattenmolekylen som då kommer att bli H3O+. Det här är då oxoniumjon. Det är en oxoniumjon. Den jonen definierar att det är surt, helt enkelt. När det bildas oxoniumjoner i en vattenlösning så kommer den lösningen att bli sur. Så att syran i sig talar inte om att det är surt, utan syran fungerar som en protongivare. Konsekvensen av syrans reaktion med vatten gör att det blir surt. Och det är det här man mäter för att mäta då något som kallas för pH, vilket vi kommer till senare. Vi skulle kunna visa det här med ett exempel där vi tar en syra. Vi har till exempel väteklorid, HCl. Det är en gas, är det. Den reagerar med vatten på det här sättet att den har ju sitt väte här och kloridjonen motsvarar då syrajonen då. Där vi har alltså vätet, eftersom det är en syra så är det en protongivare, H+ på det här sättet. Och vi får helt enkelt kloridjonen kvar. Nu är ju den i vattenlösning, då kan vi skriva det som AQ på det sättet, aqua, att kloridjonen finns i vattenlösning. Och den här vätejonen har satt sig då på vattenmolekylen och vi får en oxoniumjon på det här sättet. Och då blir det lösningen sur.